Ännu en fartkamera kommer på plats i det svenska vägnätet. Just denna ska öka trafiksäkerheten söder om Hjo, men ännu saknas många pinnar i Trafikverkets statistik. På Orust söder om Henån har de boende väntat sedan i februari. Här har varit väldigt trafik med mycket fartsyndare. Men det har väl gått lite trögt. De har ju fått upp pinnar där de ska sätta upp den här kameran på där och... Så det är väl på gång antagligen, snart. Fram till 2019 ska Trafikverket få upp 250 nya kameror årligen. Men redan i år spricker alltså tidsplanen rejält. Enligt en ansvarig kommer bara 60%, 150 stycken, tas i drift. Alltså de utmaningar vi har när vi bygger ut, det gäller att dra fram el. För till varje sån här station, kamera, så behöver man ha framdragen el. Och det tar tid. Och det har tagit längre tid än vad vi kunde räkna med. Trafikverket har börjat utreda om fartkameror kan drivas med till exempel batteri eller solenergi, men är tills vidare beroende av elnätsbolagen. Deras organisation Energiföretagen har haft frågan uppe för diskussion, men håller inte med om att just dessa ärenden skulle vara särskilt utdragna. Dagens drygt 1500 trafiksäkerhetskameror i landet uppskattas varje år rädda mellan 20 och 25 liv i trafiken. Vi tycker ju att det är bra med kameror. Vi ser ju att de sänker hastigheten och därmed räddar liv. Så vi vill ju gärna få upp kameran så fort som möjligt. Ja, det får väl ta den tiden det tar. Men folk kör inte så galet när det är fartkameror. De kör lite saktare och det är bra för varje liv som kan räddas.